rutan som står. Intensiva år mellan 1972 och 82 la popgruppen ABBA från Sverige världen för sina fötter. ABBA skapade något helt nytt. Melodier, ett sound och en scenbild som skilde sig från allt man tidigare hade sett och hört. Och de fyra medlemmarna, Björn och Agneta, Benny och Frida, som också var två par privat, blev världsstjärnor, en exportprodukt, ett oslagbart varumärke. Tills kärleken och sagan tog slut, tills pressen och slitningarna blev för stora och ABBA splittrades. Vad var det egentligen som gjorde att de gick från att vara en sån där helylle grupp i snickarbyxor från svenska småstäder till glammiga superstjärnor som sålde miljontals skivor och skapade hysteri bland fansen? Ja, det kan man få veta om man läser den här boken, ABBA The Story. Den första heltäckande biografin om ABBA som Carl Magnus Palm har skrivit. Välkommen. Tack så mycket. Här finns också Kläbbe av Geijerstam. Artist och ja, pop-Sveriges urfader, popsnöre. Och också ljudansvarig på ABBAs samtliga turnéer från 74 och framåt. Ja, det blev större och större och vi fick ju jobba inom någonting där det inte fanns någon industri i Sverige. Att det var det absolut roligaste, att vara en first. Här hemma kunde man plocka ihop lite utrustning och lite förstärkare och högtalare, men vi var ju tvungna att komma ut på en arena där det fanns stora produktionsbolag och gigantiska truckar med ljud och ljus och bara att upphandla sådant i England och Australien och det Japan. Det var helt nytt. Ja, häftigt. Ja. Du, vad har ABBA betytt för dig? Jättemycket. Framförallt att på en marknad i musikbranschen som vi alltid ser ut så här, att alltid få hålla på med musik, att inte kanske behöva gå in och sitta på ett kontor någonstans, utan att genom eget musicerande komma och jobba med ABBA och vara med om världsturnéerna och kunna leva med och runt och på musiken framför och bakom mixerbordet, det är jättemycket. Och naturligtvis låtskrivandet också. Var kommer din fascination ifrån då med ABBA, för du var ju knappt född? Ja, nej, men jag var ju väl egentligen i precis rätt ålder för ABBA. Ja, jag föddes i mitten av 60-talet, så jag var ju barn då och ungdom när ABBA var som störst. Så där. Fast jag var inte så himla stor ABBA-fan då, egentligen. Jag tyckte svensk musik var töntigt och sådär. Och som så många andra. Ja, just det. Det skulle vara engelsk. Alltså jag gillade Beatles och Paul McCartney och Wings och sådär. Svensk musik var bara tjafs då. Men jag gillade till exempel deras allra första låt, People Need Love och sådär. Men sen så kom jag tillbaks till ABBA i slutet av 70-talet. Så det var då jag började inse att nej, men det här är jättebra. Varför vill du skriva en hel bok om dem då? Du har skrivit hur mycket som helst om ABBA. Ja, fast inte några riktigt heltäckande biografier om dem. Där man får liksom hela historien från början till slut. Och med allting som hände. Vad gäller både det privata och alltså det personliga kanske man ska säga snarare, och själva karriären, denna fantastiska karriär, att ett svenskt band lyckas nå utanför vårt lands gränser med popmusik och vad du vill. Stickan Anderssons historia finns också med, han är en sorts femte huvudperson i boken, så att allting som har med ABBAs universum att göra, om man säger så. Det finns med i den här boken. Det som jag tyckte var mest spännande att läsa om i den här boken, det var deras uppväxt. Alltså man får verkligen följa dem från början, från skoltid, från tonårstid och framåt. Deras första möten med musiken, deras första möten med grupper. Det var Björn Ulvaeus, Hootenanny Singers, så småningom i alla fall. Ja. Benny Andersson i Hep Stars. Och så Agneta och Anne-Frid. Har ni sett dem här till exempel? Är de inte härliga de här? Fantastiska. Och så olika bakgrund, Agneta och Frida, musikaliskt var de kom ifrån. Anne-Frid, jassen, och Agneta som framgångsrik svensktoppsartist och låtskrivare. Hon var jättestor. Hon var jättestor. Ja, vad ska vi se här då? Här har vi
Hep Stars. Ja. Mina forna konkurrenter i Ola och Anglers. Här har vi Benny. Och det är knappt man ser att det är Benny idag det där. Ja, men, frisyren är nästan likadant. Eftersom vi 60-talspoppare inte åldras, ah, okay, så ser jag mycket väl att det är Benny. Ja, ja. Men du, när man läser då om hela den här starten och svenska småstäder och väldigt traditionell och lite ängslig uppväxt för många av dem. Fanns det någon av dem som man liksom tidigare än de andra kunde förstå att det här är en som faktiskt kommer lyckas och kommer satsa på musiken? Det är svårt att säga att man skulle skilja ut en, för det som slog mig när jag skrev den här boken, det var ju att de bestämde sig så himla tidigt. De började med musik när de var 5 år och sådana där saker. Och redan när de var 11, så Frida var 11-12 kanske, när hon bestämde sig för att hon ska absolut syssla med musik. Hon började som dansbandsångerska när hon var 13. Ändå hade hon det betydligt motigare än Agneta med att liksom lyckas med sin karriär. Ja, det hade hon. Det lossnade liksom aldrig riktigt för henne där. Hon fick några mindre hits och sådär. Hon var liksom omtyckt i branschen och så. Men det är också alltså en sån där grej som jag tror folk inte känner till. Att hon var ju alldeles innan Abbas bildades och slog igenom. Så var hon nästan på väg att lägga av som artist. Därför att hon tyckte att jag vet inte om det här håller egentligen. Och sen träffades de i alla fall. De träffades på Cypern. Sina första var det så? Mm-hmm. Eller, ja, inte, de började spela första gången tillsammans på Cypern. Ja, just det. De var på Agnetas och Björns förlovningsresa. Mm. Alla fyra. Och hade med sig gitarrer och sjöng tillsammans. Mm. Då, som är ganska naturligt då för fyra musiker. Mm. Och det var då de upptäckte, men gud, det här låter ju jättebra. När vi fyra sjunger tillsammans. Mm. Det klingar. Vad var det här soundet som alla talar om? ABBA-soundet? För det första den magnifika klangen i blandningen av Agnetas lite ljusare och Fridas lite mer altiga röst. De två ihop, det är liksom unika kombinationer som Lennon McCartney, som Everly Brothers. Alltså två röster som plötsligt klipper till och blir ett sound. Mm. Så Benny och Björn och Benny spelade inte lika stor roll. Jo, absolut. De la ju ner timmar på att få de här klangerna runt omkring melodierna som Agneta och Frida sjöng. Och väva ett fantastiskt spindelväv av jag menar, ända sedan Benny skrev Wedding och gjorde sina solen, så har ju han varit en lite klassisk liksom spinett och trådat runt alla melodier. Och från det låtskrivandet, att låten går att göra på en gitarr, till stämmorna, klangerna, alla påläggen, alla tricks som Micke Tretto hittade på i studion som jag då fick återskapa sen på turné. Det var liksom ett dubbelt ljud. Ja, det var ett dubbelt ljud. De spelade in ABBA-musiken skapades i en period då de första multikanalsmaskinerna kom. Att man kunde spela in inte på 3 spår som vi gjorde på 60-talet med Hep Stars, Ola och Janglers, utan på kanske först då 4, sen 16 och sen 24 spår. Och det är klart att, precis som alla andra musiker i världen, Beach Boys och Beatles, så man vill ju ge mig 500 spår så ska jag ha jätteroligt. Ja. Och de hade kapaciteten att sortera bort det som var dåligt. Mm. Alltså, nej, det här är inte bra. Men du, när man ska göra en konsert då, ute, livespelning med sådär många kanaler som man är van på från inspelningarna på skiva, hur återskapade ni det? Det var mycket generöst av ABBA, tycker jag, för att det här med turnéerna för dem, det var ett nollsummespel ekonomiskt. Utan alla intäkter skulle gå till produktionen. Så de tog med så många musiker det behövdes. Det var 2-3 keyboard, det var dubbla saxofonister, 2-3 gitarrister som spelade allt som Björn hade gjort, akustiskt och så vidare. Kör bakom för att dubblera Agneta och Frida. Det var ju uppåt en 15-17 pers på scenen. 16 stråkar i Australien. Så att där pengarna gick till att anställa musiker som kunde spela det exakt som på skivan. Så som det var på skivan. Och det var ovanligt då? Alltså. Det var ovanligt. Mm. Många ville ju säga, men lägg det här på ett band och så spelar jag till. Och, ja. Mm. ABBAs turnéer var ju faktiskt bland de största som någon hade företagit på den tiden i Europa. Det var, jag tror att Thomas Johansson som var deras turnéproducent har berättat att det var bara ABBA och Stones som hade så stora turnéer. Mm. Det säger ju en del. Om vi backar bandet lite, så det allra första som hände med dem tillsammans, den allra första låten, det var Hej gamle man.
Ja, det var första som alla fyra var med på och sjöng. Ja, ja, ingen större succé va? Jo, det var jo. Det var en jättestor hit. Samtidigt med Hej gamle man så hade de den här krogshowen som hette Festfolk som var en total katastrof. När de skulle försöka bara, de skulle skämta och göra sketcher och sånt där och det var inte deras grej alls. Okej. Det var det som var floppen, men det andra blev en jättesuccé på Svensktoppen och Kvällstoppen. Ja, stämmer. Men redan då kan man läsa om i din bok så fanns det slitningar i gruppen och det var 1970. Ja, det var ju, alltså de hade väl, när de här paren träffades som kärlekspar så tror jag att de sa lite grann, nej vi ska nog inte jobba ihop därför att det är fyra temperament. Det var ju ingen snack om den saken. Och men sen så gjorde de den här krogshowen i alla fall för de tänkte att ja, det här ska nog gå. Men det blev, i och med att den inte blev så lyckad och de gav, framförallt så gav de sig ut på en turné sen efteråt. Där det var väldigt slitigt och sådär. Och efter det så sa de i intervju att nej, nu ska inte vi fyra jobba ihop något mer. Det är nog bäst att vi är på varsitt håll. Fick dem. Och nu 1972 så har vi faktiskt de första bilderna från ett live-framträdande. Här ser vi dem. People Need Love. Festfolket då som vi talade om. Det är från Vi i femman faktiskt 1972. Deras första tv-framträdande. Ska vi lyssna lite? Paper Need Love och det blev succé på Kvällstoppen. Nej, på Tio Topp. Just det. Och det, visst var det mycket tuffare i klubben att göra succé där? Absolut. Björn och Benny som hade vuxit upp med New Musical Express och Englandslistan och så vidare. De siktade ju verkligen internationellt. Mm. De visste ju hur det här skulle göras. Och de siktade stenhårt just med den här låten. Mm. Och sen efter det här så sen kom Ring Ring 73 och sen vet alla att det var Waterloo 74 som blev det absolut stora genombrottet när de vann Eurovision Song Contest i Brighton 74 då. Hur såg de på den här segern? Förstod de då vad som låg framför dem? Stickan förstod nog. Han levde ju i musikförlagsbranschen. Så han var ju en operatör med ett nätverk runt om i hela världen och i Asien och i Sydamerika. Björn och Benny är ju smarta och ägnar sig väldigt mycket åt musik men även åt så att säga, den industriella sidan och förlagssidan genom sitt låtskrivande. Så de plockade upp det här och insåg att vi måste jobba med promotion, vi måste få ut det här snabbt och nu. Så att som team så blev ju ABBA med Stickan en väldigt effektiv promotionmaskin. Mm. Och skapade något så småningom som till och med kallar för ABBA Mania, eller vad ska vi kalla det? Ja, just det. ABBA Mania. Ja, visst, det var ju framförallt ett fenomen i Australien. För där blev de ju som galna i ABBA. Mm. Och varför är väl ingen som riktigt har lyckats förklara. Men de kom med någonting som Australien ville ha då. Det var liksom, det var färgglatt, det var starka melodier. Men man får ju komma ihåg det också att ABBA körde framförallt i början så försvarade de rätten att göra ska vi säga ren rak pop så som den lät i 60-talets början. Bara det att de utnyttjade hela den här inspelningstekniken som fanns på 70-talet och man kunde göra mycket sofistikerade inspelningar och därför det blev en stark kombination. Klabbe, du var med om det hela det här fantastiska masshysterin på Australien-turnén 77. Hur var det? Att försöka analysera varför just Australien. Jag tror Australien var avundsjuka på Storbritannien. Alltså de känner som så här, Norge och Sverige. Det hände först i England. Jag har jättelite tid kvar. Berätta något kul från turnén. När ABBA för första gången, större än alla gudar i universum, sätter ner sin fysiska fot på australiensisk mark. Då vimlar tv-bolagen med helikoptrar och de ska köra en limousinkortege in till Sydney för att ta emot stadens nycklar av borgmästaren. Då på motorvägen in så kör folk i vägrenen i 110 och håller ut sina barn genom rutorna innanför limousinkortegen för att de ska få se ABBA. Jag trodde att någon skulle dö. Ja, det absolut. Var verkligen en enorm uppståndelse under hela den här turnén. Och en liten bara kommentar. Att de är så gigantiska i land som har engelska
som sitt modersmål. Mm. Det tycker jag säger mycket om både texter och musik. Mm. Hon är över 10 år sedan de slutade, för så småningom så kom liksom, efter 2 skilsmässor uppbrottet också med hela. Men fortfarande är det ju massor av människor som drömmer om den här återföreningen. Kommer de någonsin att sjunga ihop igen? Nej. Det aldrig. Kommer aldrig att ske. Det är, den tiden de skulle eventuellt ha kunnat göra det, den är passerad. De är i 60-årsåldern nu allihop, och jag tror inte de vill att ABBA ska vara ett gäng i 60-årsåldern. Säkert inte. ABBA The Story heter boken där man kan få veta allt spännande om detta. Tack båda två, tack Klabbe för att du kom hit. Som själv ska ut på turné med lite popmusik fortfarande. Hits of the 60s. Hits of the 60s. Mm. Då går vi vidare med nyheter från Rapport.